Nu blir vi riten. Ja, vad öppnar vi? Vi öppnar en Pressplate Edition. Hockeyallsvenskan. Jag förstår inte ens varför jag gör det här. För att det kostar 100 spänn. För att det kostar... Jag får två plater för 100 spänn. Jag fattar ju inte att det är värt att producera. Nej, det är klart. Den där vill jag ha. Ja, visst är den speciell? Ja. Den är inte särskilt... Den är hemmagjord, så att så hemskt speciell är den inte. Ja, då. Vad du kan. Från när jag var 14. Ja, men alltså allt som är annorlunda, det är ju det som är häftigt. Alla de här oddballs. Ja. Okej, var det bra på Mora? Mora måste ju vara jättebra. Jag plockar björklöven. Hur ser den ut? Det här ser ut som en insert, så det lär vara helt okej. One of one, titta vad fint, björklöven. Prime Imports med Mark Hurtubis. Jag tror jag fick honom som base också. Du fick ju något plastkort. Ja, jag fick något plastkort, titta, jag hade honom där också. Samma foto på allihopa. Nice. Det här är säkert superbra, säger jag. Jag har ingen aning. Så såg min ut. Får se. Du fick en Patrik Karlqvist. Och så plåtarna till dem. Det är inte samma plåt. Jo, det var baksidan. Okej. Okay. Nice. Den där lådan tyvärr försvinner.